Varmt välkomna till det här uppstartsmötet för Funktionsrätt Stockholms läns temaår 2024. Här på bilden ser ni ett collage av ett porträtt från vårt projekt Stolt Funkis med ett gäng personer med olika funktionsnedsättningar som står eller sitter och några använder hjälpmedel. Och de flesta ser glada ut. Jag heter Karin Örensson, jag jobbar på Funktionsrätt Stockholms läns kansli. I början av januari förra året så fick vi på Funktionsrätt Stockholms läns kansli ett uppdrag av styrelsen. Vi skulle ta fram en intressepolitisk rapport. Det skulle vara en aktuell fråga som berör våra medlemsgrupper. Den ska ha en tydlig koppling till Region Stockholms verksamheter på något sätt. Rapporten skulle bestå av en problemformulering, ett faktaunderlag och sen skulle den ge förslag på lösningar. Sen fick vi också uppdraget att det skulle vara en kort rapport. Ingen vill läsa en lång rapport. Så här har ni liksom grundpremissen för den här rapporten som heter Från digitalt utanförskap till digitalt innanförskap. Och vi funderade lite fram och tillbaka på vad finns det för ämnen och frågor som engagerar våra medlemsföreningar och dess medlemmar. Och vad är en gemensam fråga för alla? Och då kom vi fram till att vi funderade lite grann på först arbetsmarknad eller Region Stockholm som arbetsgivare. Om det kunde vara något, men kom inte riktigt fram till att det var en gemensam fråga. Så till slut landade vi i att digitalisering skulle vara själva området eller ämnet. Det är då det som blev resultatet. Så jag visar den nu här framför mig. Syns lite. Så ska vi se. Så ser omslaget ut. Och om ni vill läsa så finns den i chatten. Där har vi lagt en länk. Men hur ser det då ut i Stockholm? Vi inser att det inte finns så mycket fakta kring det digitala utanförskapet i Region Stockholm. Så vi kände att här behövde vi göra liksom en liten omvärldsbevakning eller ombeskrivning av hur verkligheten ser ut. Och Stockholm är ett ganska uppkopplat län. Tillgången till internet och framförallt snabbt internet är ganska god. Men framförallt i de centrala delarna utav Stockholm. När vi kommer längre ut i det som är gles och landsbygd och även ut i skärgården så är tillgången inte riktigt lika god till snabbt lika god internet. Till snabbt internet. Nu ska vi se, nu fick jag jättemycket eko här men jag tror att nu gick det över. Vi ser också att det har skett en väldigt snabb utveckling av digitala tjänster. Under pandemin ökade efterfrågan av digitala tjänster lavinartat och den mer samhällsservicen ser vi att den också ökar. Allt fler har möjlighet att logga in och uträtta samhällsservice och fler myndigheter och offentlig sektor vill också ha kontakt med invånare via digitala tjänster. Men Det är ju inte så enkelt det här. Det finns ju ett digitalt utanförskap. Vi vet att ungefär 20% av befolkningen eller var fjärde svensk har en funktionsnedsättning eller en kronisk sjukdom. Internetstiftelsen gör en undersökning och en rapport årligen. Och där framkommer det, jag tror att det var från 2021, där framkommer det att 1 miljon svenskar lever i digitalt utanförskap. Över 18 år och det betyder att man sällan eller aldrig använder digitala tjänster. I den här gruppen så är det framförallt äldre som är mest som hör till ett stort eller digitalt utanförskap, men även personer med funktionsnedsättning och personer som bor i politiskt eftersatta områden hör till grupper eller grupperna i samhället där det finns ett stort digitalt utanförskap. Det vi vet är att personer med funktionsnedsättning är ju inte en homogen grupp. Med det menar vi att det är en grupp som har olika förutsättningar och där det inte ser likadant ut för alla.
Så är det såklart i många olika grupper, men här är det väldigt tydligt. För digitala tjänster kan vara en fördel för någon med en viss funktionsnedsättning, medan det kan vara en reell utmaning för en annan typ av grupp eller andra människor med andra funktionsnedsättningar. Det finns också många olika saker som påverkar möjligheten att delta i det digitala, och det vill vi också ringa in lite grann. Och det gör vi kort i inledningen, introduktionen till rapporten. Där pratar vi om normer och det handlar om de här osynliga reglerna. Vi har döpt det avsnittet till citattecken, det är väl bara att logga in, slutcitat. Och det beskriver lite det här med att alla utgår ifrån att ja, men för mig funkar det och jag tycker att det är jättebra. Medan har man olika typer av utmaningar och kanske en tjänst som är otillgänglig, så är det svårt att använda digitala tjänster. Och där ser vi att den här digitala normen blir starkare och starkare för de som använder digitala tjänster, medan de som befinner sig utanför normen hamnar längre och längre bort från att kunna delta i det digitala. Vi tar också upp faktorer som ekonomi. Att ha råd med det digitala är inte en förutsättning för alla. Det kostar, vissa saker är en engångskostnad att köpa en teknisk utrustning eller produkt. Medan det finns kostnader som kommer varje månad, till exempel att betala för internetuppkoppling eller internet och wifi eller så. Medan att ha en köpa dator, ja, men har du en begränsad ekonomi så finns det inte möjligheter att göra det på samma sätt. Den tredje avgörande faktorn som vi har identifierat som påverkar människors som påverkar i användandet av det digitala samhället, det är ju då tillgänglighet. Att tjänster och produkter är tillgängliga för så många som möjligt. Och där ser vi att det finns stora brister kring de tjänster som digitala eller offentliga leverantörer, myndigheter och aktörer levererar till medborgarna. Och det gör ju att personer som kanske skulle vilja inte kan delta i det digitala på grund av att det inte är kompatibelt med ditt hjälpmedel eller så vidare. Så det här liksom ringar in lite grann hur det digitala utanförskapet ser ut i Stockholms län idag. Ja, vi, för att ta reda på lite mer hur det ser ut, för det är inte helt enkelt, så har vi tagit del av ett statistiskt material som är hämtat från föreningen Begripsams undersökning Svenskarna med funktionsnedsättning och internet. Den här undersökningen genomförs vartannat år, så det statistiska materialet vi har tagit del av är inhämtat från år 2021. De gjorde en ny enkätrunda här under hösten. Det är en undersökning som har besvarats av ungefär 2000 personer, varav 304 har svarat att de bor i Stockholms län. Och den här undersökningen kan man besvara på flera olika sätt. Bland annat genom en enkät att klicka i på internet, att få enkäten hemskickad till sig och svara på den genom att kryssa i eller att bli intervjuad. Så att här har man verkligen tagit hänsyn till att de som svarar på enkäten ska kunna göra det utifrån sina förutsättningar. Ja, till den här undersökningen finns också en kontrollgrupp som består av 280 personer som har uppgett att de bor i Stockholms län. Jag tänkte att vi skulle göra några nedslag i det här materialet som vi har tagit med i rapporten. Vi ska kika på lite grann så ni får se lite statistik kring det här. Men först ska jag berätta också att för att samla in intervjuer samla in till materialet, så gjorde vi också 7 stycken djupintervjuer som kompletterade enkäten. Och de här intervjuerna genomfördes i juni och juli förra året.
Det är 5 kvinnor och 2 män som i olika åldrar och olika bakgrund som besvarar eller deltog i intervjuerna. Och tanken var med intervjuerna att fördjupa diskussionerna kring hur funkar det, vad får det för effekter och hur påverkas man mer djupgående av att använda digitala tjänster och produkter. I rapporten så presenterar vi på lite ställen hur när det finns saker som särskilt utmärker sig, ska vi säga också. Och tanken var att fördjupa kunskaperna och förståelse och ha ett samtal om tillgänglighet. Ska vi se. Då ska ni få titta på det här första diagrammet. Vad är svårt med att använda internet? Jag ser att det har kommit bort ett med där. Men, i den här undersökningen så ställer man frågan, vad tycker du är svårt med att använda internet? Och i både undersökningen och intervjun lyfter många fördelar med digitala tjänster och produkter. Att det har underlättat på många sätt och i kontakt med familj och närstående, men också kontakt med vänner och sociala medier. Samtidigt är det andra saker som är svåra med det, att använda digitala tjänster. Och många har också svarat på enkäten att de tycker att det är svårt med lösenord och design. Och här ser ni då i det här diagrammet så står det svårt med lösenord, det är 28% som anger det. Det är svårt för att design och utformning är störande, svarar 17%. Och sen nästa är det 10% där det är annat beskriv vad. Och här ser man att det är många som beskriver att det är svårt med saker som är på engelska. Att det står mycket text, att när du söker på till exempelvis en 1177 för att hitta en vårdgivare eller hitta sjukvårdsinformation så får du väldigt många träffar. Och det tycker man är svårt. Hur ska man avgöra hur mycket information som är relevant för mig och så vidare. Så att här får ni en liten bild av vad folk upplever kring hur det ser ut och vad man upplever är svårt på internet. I nästa, vi har inte tagit med som jag sa allt statistiskt material utan det finns en del i rapporten så att vi har plockat ut några godbitar kan man säga. Och det här handlar om e-hälsotjänster. För vilka e-hälsotjänster man använder. Och här ser vi ju att det är lite litet så jag läser upp det. Där har man fått svara på och klicka i helt enkelt. Vilka av dessa e-hälsotjänster har du använt? Då är det 1177 webbplatsen med sjukvårdsinformation. Det är 1177 e-tjänster där man behöver logga in. Det är 88% och så är det 87% som har använt sjukvårdsinformation på 1177. Nästa är alltid öppet, 4% av befolkningen som använder det. Capio online eller Capio Go är det 9% som använder. 20% använder Kry. Min doktor är det 12% som använder och doktor 24 4%. Och sen är det annat ange vad. Och där finns det frisvar då. Så att här ser man ju att det är många som använder 1177 på olika sätt. Både genom att söka information men också att logga in och uträtta vårdärenden. Och när vi hade lanseringsfesten så medverkade tidigare regionrådet Daniel Forslund. Han blev lite förvånad över att det bara var 4% som använde alltid öppet. Och så kan det ju vara. Men det är vi ser att det finns många som använder den här typen av tjänster. Där vi kommer också till att använda digitala tjänster i de här i intervjuerna så var det en intervjuperson som beskrev att de digitala tjänsterna som någonting väldigt positivt. Man var väldigt glad att
Man var väldigt glad att kunna använda digitala tjänster för att personen kunde helt plötsligt medverka på möten den tidigare inte har kunnat vara med på. Men personen beskrev också en utmaning. Har man många vårdkontakter inom hälso- och sjukvårdssystemet så ser man också att det är många som... Många vårdgivare har olika typer av appar och helt plötsligt så ska du ha en tjänst för då att alltid öppet eller och 1177 och kanske logga in på Capio och sådär. Så att det blev väldigt splittrat och svårt att hålla igång. Ja, så den här är också intressant för den här beskriver ju lite hur internet eller användandet av e-hälsotjänster ser ut i Stockholms län för personer med funktionsnedsättning. Så, nu tänkte jag att jag skulle gå över till att prata om hjälp med det digitala, för det är också en fråga som vi har plockat ut här ur det statistiska materialet. Och den här frågan som de svarar på i enkäten, det är: brukar du be andra om hjälp att göra saker på nätet? Och då har vi kontrollgrupp och personer med funktionsnedsättningar, den blå stapeln. Och då svarar 37% av personer med funktionsnedsättning i gruppen personer med funktionsnedsättning att de ber om andra om hjälp och stöd. Medan den siffran är 14% i kontrollgruppen, det vill säga personer som inte har uppgett att de har någon funktionsnedsättning och bor i Stockholms län. Så att man ser ju att det är en ganska stor skillnad här mellan personer som använder, behöver be om hjälp och inte. Och det vi pratar om under intervjuerna bland annat det är att många vill känna sig självständiga, att man gärna vill kunna göra saker själv, att det handlar om integritet, att inte behöva be närstående om hjälp. Men om man skulle behöva be om hjälp så skulle man också ibland vilja fråga någon utomstående som inte har kunskap och inte är känslomässigt engagerad eller involverad i en sån person. Så det är ju ganska intressanta diskussioner i att hur man ser på hjälp och sådär. Ja. Här ser vi. Nu tänkte jag att vi skulle gå över till att prata om. Nu har jag presenterat några godbitar ur det statistiska materialet och det faktaunderlag vi har. Nu tänkte jag att vi skulle prata lite grann om vad vi föreslår för lösningar på att skapa mer digitalt innanförskap i Stockholms län. Ett av dem är universell utformning, det vill säga att man ska skapa tjänster och produkter där det krävs så få anpassningar eller så lite särlösningar som möjligt så att det ska funka för så många som möjligt. Det andra förslaget är att våga ställa krav på tillgänglighet. En del av er kanske känner till att det finns något som heter webbtillgänglighetsdirektivet och att det finns en lag som heter lagen om digital offentlig service, DOS-lagen. Där sätter man hela tiden miniminivån för vilken typ av tillgänglighet man ska uppnå. Och vi föreslår i rapporten att varför inte vända på det perspektivet, lite som universell utformning, så att man ställer högre krav på tillgänglighet så att fler kan använda produkter och tjänster. För de som inte kan använda digitala tjänster, inte får eller inte vill använda digitala tjänster så tycker vi att det måste finnas riktigt bra alternativ. Idag kan en person som behöver få en blankett hemskickad till sig ringa runt, jag vet inte till hur många. Istället så anser vi att det är viktigt att det finns bra alternativ där man kan få stöd och man kan få hjälp och se så att man känner att man har ett likvärdigt alternativ till att göra saker på digital samhällsservice helt enkelt. I rapporten finns det ett faktafel som vi har hittat hittills. Det vet vi nu, det visste vi inte då. Men vi skriver att det inte finns något, något kommunalt digidelcenter i Stockholms län. Men det gör det, det finns ett i Norrtälje. Men vi föreslår att man ska inrätta
region, eller ett första regionalt digidelcenter. Ett digidelcenter är en mötesplats dit du kan komma där det finns personer som arbetar som kan svara på dina frågor och hjälpa dig om du har någon typ av problem med din tekniska utrustning. Och där ser vi ju då att det skulle vara ett sätt att erbjuda för invånare möjligheten att kunna få helt enkelt sina behov tillgodosedda och kunna göra sin samhällsservice digitalt. Nu ska vi se, vad blir det den fjärde, femte vi föreslår, är att man ska erbjuda eller införa något som heter testmiljöer. För personer som kanske tycker att det är obehagligt att logga in och när det är i skarpt läge, personer som är rädda för att göra fel. För det skriver vi också om i rapporten att det finns utanförskap, och det var någonting som kom fram också under intervjuerna med de här sju personerna, att ja, men ibland känns det obehagligt att logga in och risken för att göra fel gör att jag väljer att avstå eller väljer att fråga någon annan att hjälpa mig med det här, för jag tycker det inte känns tryggt. Då föreslår vi att Region Stockholm ska för sina digitala tjänster som de erbjuder medborgare att det ska finnas testmiljöer där du kan logga in, prova och klicka dig fram, se, orientera dig i miljön, se hur funkar det med mina hjälpmedel till exempel, men också att man kan ha utbildningar tillsammans med vårdpersonal till exempel och se att ja, men så här funkar det och så här kan vi lösa det. Och då blir det en sänkt tröskel för att kunna komma in, och det bidrar till mer digital inkludering. Det sjätte förslaget på hur vi ska nå mer digitalt innanförskap i Stockholms län, det är att det ska finnas support. För att personer ska kunna bli mer digitalt delaktiga så ser vi att ja, men olika typer av support behövs för att man ska kunna ta del av hur det kan vara. Det kan till exempelvis handla om att du kan titta på en YouTube-film. Så här loggar jag in eller så här använder jag den här tjänsten. Det kan vara att det finns en chattfunktion eller att det finns möjlighet att ringa till någon som kan guida. Och sista förslaget vi har, det är att det ska skapas ett samverkansråd för de här frågorna på regional nivå. Och där ser vi att det behövs för att man ska kunna samla kunskap kring vad finns det för möjligheter, men vad finns det också för utmaningar hos gruppen personer med funktionsnedsättning, och hur kan man skapa Region Stockholms tjänster så att de blir funkar bättre för alla medborgare i länet helt enkelt. Så det här var de sju förslag vi har presenterat i rapporten. Jag ska också gå över och presentera lite eller prata lite grann om vilka slutsatser vi drar utifrån på en mer övergripande nivå. Och det är att det är ofta inte internet i sig som är svårt. Många personer använder internet ofta bland de som har svarat på enkäten. Men man gör skillnad mellan vad som är nöje och vad som är samhällsservice. Och där kan vi ju fundera på vad kan det offentliga till exempelvis lära av att av till exempelvis streamingtjänster eller sociala medier. Jag säger inte att det är dit de ska gå och bli, eller vi säger inte det, utan vi menar mer att så här, hur kan man sänka trösklar och vad kan man hitta för lösningar kring det här? Det behövs fler satsningar på inkludering eller på saker som bidrar till inkludering, och vi ser att regionen behöver också vara en aktör som går i bräschen för det. Och vi ser också att det finns en bristande samordning kring frågorna, både nationellt och regionalt, men även kommunalt. Att man har varit som öar, och nu syns det, för nu finns det så pass mycket digital service att nu skiljer sig tjänsterna väldigt mycket åt. Och där ser vi att det behöver, där behövs satsningar helt enkelt. Det var lite kort om vad den här rapporten handlar om. Jag hoppas att ni tycker att det har varit intressant.